We've got some fresh new young talent doing some things that I know you haven't heard before. One, two, three. Listen. Det unika med utbildningen är att den sker ju ute i branschen tillsammans med företaget. Det är inte så att de går ut på några veckors APL, utan allting sker här. Jag tror det kommer passa mig så himla bra och jag ser fram emot att tillbringa dagarna här på hotellet. Ja, det är ju praktiken som kommer vara roligast, men att testa nya grejer och jobba lite. Det känns jättebra. Jag tror det här kommer bli jättelärorik och vi kommer få väldigt mycket erfarenhet, tror jag, verkligen. Alla deras garanterat jobb hos mig! Nordic Choice har gått in med en jobbgaranti på minst 6 månader efter avslutade studier. Alltså att man måste ha en gymnasieexamen. Eftersom att vi får de här 6 månaderna så tror jag absolut att jag kan få ett stort kliv in i branschen och troligtvis få jobb snabbt. Vi tror på att det är framtidens yrkesutbildning. Att vi måste ut mera i branschen och ha tätare samarbete med branschen. För att det är de som kvalitetssäkrar sen, de som de anställer. Min dröm är att flytta utomlands. Jag gillar att resa och upptäcka nya platser. I framtiden kommer jag vilja öppna mitt eget hotell. Jag kan ju prova olika saker, men min dröm är fortfarande marknadsföring. I framtiden så vill jag gärna jobba i receptionen på hotellet. Nu gäller det bara att stå på och ta de magiska 6 månaderna. Hotell!